Det som började med några få frivilliga svällde under 2 veckor upp till ett stort antal, berättade 2 invånare i området för Reuters. Bland dem fanns den 40-åriga säkerhetsvakten Binyam Voldetsadik, en pensionerad soldat. The reason I want to go to Russia is not to fight Ukraine, but because I'm not benefiting from my country. I'd rather be a national of a different country. Det finns inga bevis för att några etiopier har skickats till Ukraina, och det är inte heller klart om några någonsin kommer att göra det. Den 19 april såg Reuters reportrar flera 100 män som registrerade sig hos etiopiska säkerhetsvakter utanför ambassaden. Vakterna antecknade deras namn och bad om bevis på militärtjänstgöring. På onsdagen hade antalet minskat till cirka 20 personer. Den ryska ambassaden svarade inte på frågor från Reuters om huruvida Ryssland skickar etiopiska frivilliga till Ukraina. Ryska ambassaden utfärdade ett uttalande på tisdagen där de sa att de etiopier som dök upp utanför ambassaden var anhängare som uttryckte solidaritet och stöd för den ryska federationen. Det etiopiska utrikesdepartementet välkomnade det ryska uttalandet för vad de kallade att vederlägga de ogrundade rapporterna om rekrytering till de ryska väpnade styrkorna, men svarade inte på Reuters frågor. Det gjorde inte heller det ryska utrikesdepartementet. Många delar av Etiopien är drabbade av konflikter och den årliga inflationen ligger runt 30%. Männen i kön sa att de hade lockats av rykten om monetära incitament på sociala medier och möjligheten till arbete i Ryssland efter kriget. Som till exempel handlaren Leta Kibro. I am willing to leave Ethiopia to support the Russian government in whatever way I can. I want to go and fight along Russians now and in the future. Han sa att han hade hört talas om en utbetalning på $2,000 från vänner som hade registrerat sig före honom. 2 andra i köerna den här veckan sa att de hade sett inlägg på Facebook där det stod att ambassaden anmälde rekryter. Reuters kunde inte hitta några inlägg i ämnet från officiella källor eller bekräfta något sådant erbjudande. Etiopien har uppmanat alla sidor i kriget att visa återhållsamhet. Etiopien röstade inte på en resolution från FN:s generalförsamling som fördömer invasionen av Ukraina den 24 februari, vilket Ryssland kallar en specialoperation. Många i Etiopien har uttryckt sin solidaritet med Ryssland, som har haft nära förbindelser med landet på Afrikas horn sedan Sovjettiden.